Cirkus Maximum, tidigare Minimum, turnerar på sjunde året från april till september. Vi ska nu ansluta oss till Cirkus Maximum I 5 tv-program. Vi ska göra det tillsammans med henne som vi just nu söker efter. Hon heter Lotta Torell. Lotta Torell? Ja, det vet du väl. Hon som var med I senaste Kvitt eller Dubbelt I tv. Är hon också med helt apropå? Är hon här? Ja, men nu gäller det att hitta henne. Ja, här kan hon ju inte vara. Inte visste jag att hon också var cirkusartist. Nej, inte I vanlig mening kanske. Hon är kan man säga värdinna, sjunger, presenterar, pratar med barnen I publiken och så. Hallå? Vega? Hallå? Si? Arrivo? Hej, buonasera. Vet du var Lotta Torell finns? Lotta Torell? Mi sembra che sia lì dietro in quella caravana lì. Grazie. Prego. Ciao. Här är hon ju. Hej, välkommen till Cirkus Minimum Maximum. Vad kul att ni kommer precis nu, för föreställningen ska nämligen precis börja. Att jobba på cirkus, är det en dröm som har gått I uppfyllelse? Ja, det får man väl säga, för ända sedan man var liten så har man ju drömt om att jobba med elefanter och hästar och se sågspånen som yr och... Jo, det är det. Vad är mest spännande här? Ja, det hinner jag inte tala om just nu, men vi har ju faktiskt 5 program på oss. Men följ med in I tältet istället och se när föreställningen börjar. Vaknar upp en morgon och är sur på något sätt. När små tårar börjar falla, smaka salt på din läpp. När din glädje är försvunnen, den har lämnat sitt skepp. Gör då en stepp och kläm I med ett hepp. Och gå på cirkus som du gjorde förr när du var ett barn. Ta en chans, vi finns här I stan och du skrattar lyckligt som ett barn. Glädjen lyfter. Om du finns hos oss. Se vår clown och trollkar på scen igen. Tårar och skratt igen, spänning och liv. Följ med mig, du glömmer gå hem igen. Cirkus Maximum är här. Alltså då börjar med hästar och akrobater. Vi ska öppna vår föreställning likadant som man gjorde för 202 år sedan. Vår tidsrytt av den västtyska cirkusfamiljen Deck Weiser Family! Thank you.
Den västtyska familjen Kreise på 5 personer uppträder med 3 elefanter och ett ryttarnummer. Günther är 16 år och har rest med sin familj så länge han kan minnas. Hur är det att hela tiden arbeta med sina föräldrar, Günther? Ja, es gibt ab und zu ein paar Diskussionen und so, aber es geht gut zusammen. Und wenn es gibt die Diskussionen, wenn wer sagt denn, was man machen soll? Mein Vater und oder manchmal meine Mutter, kommt drauf an, mit wem ich diskutiere. Und das ist niemals du, der sagt, okay, jetzt machen wir so? Nein, ab und zu mal, aber es gibt meistens nicht so viel Diskussion. So, jeder kennt seine Arbeit, das läuft alles von selbst. Es ist viel Disziplin, so in die Zirkel zu arbeiten, ne? Ja, aber es auch, macht auch Spaß. Wir haben ja unsere Freunde hier immer, unsere Artisten. Es gibt vielleicht nicht so viel Freizeit, oder? Eine Stunde pro Tag? Ja, 2-3 Stunden habe ich schon pro Tag Freizeit. So bleibst du immer im Zirkus, den ganzen Leben, oder was? Ja, mal sehen. Später. Ja. Jetzt immer noch, ja. Hallo! Ja? Guten Morgen. Guten Morgen. Störe ich? Nein. Nein? Was macht ihr? Wir essen gerade Frühstück. Ja? Können wir reinkommen? Ja. Okay, komm her. Ja, Wasser hast du. Ja, du machst Kleie, ne? Tiere Kleie geben, Kraftfutter und nachgucken, wie viel Kraftfutter noch da ist. Da müssen wir den Winkelschalter. Peter, du som är 12 år måste väl gå i skolan. Hur fungerar det här på cirkusen? Ja, wenn wir von Zirkus zurückkommen zu Hause, dann gehe ich dann immer in eine Schule. Wenn wir dann wieder zu einem anderen Zirkus fahren, dann kriege ich von zu Hause Material mit. Und mache dann da jeden Tag 1-2 Stunden Hausaufgaben mit meiner Mama. Ja, so du arbeitest also hier mit deiner Mama? Ja. Und wie ist das? Ist deine Mama eine gute Professor oder? Ja, so. So. Was machst du denn? Du musst schreiben? Ein bisschen schreiben, rechnen und lesen. Ja, und ist das den ganzen Sommer? Musst du das jeden Tag 2 Stunden arbeiten? Und was machst du denn, wenn du frei bist, wenn du ein bisschen Freizeit hast hier im Zirkus, wenn du nicht mit der Schule arbeitest? Dann gehe ich vielleicht hier am Meer vielleicht ein bisschen fischen oder ein bisschen mit den Pferden ausreiten. Unsere Familie, meine Kinder, wir sind sehr interessiert an Fischen. Marion, hier ist, hallo Lotta. Hier ist Bambi. Ja. Und das ist die kleinste Elefant? Ja, das ist der kleinste Elefant, den wir haben. Und wie alt ist sie? Sie ist 5 Jahre alt. Ja, und wie lange kann ein Elefant so im Zirkus arbeiten? Ja, ungefähr 40, 50 Jahre. Wirklich? Ja. Das ist interessant. Und wie ist das für dich, dann im Zirkus mit deinen Eltern immer zu arbeiten? Auch etwas anderes könnte ich mir gar nicht vorstellen. Nein? Und es gibt nicht viele Probleme so und wie sagt man? Ja, bei der Arbeit nicht so viel, eher auch privat mit meinen Brüdern manchmal, aber das ist eigentlich ganz normal, denke ich. Ja. Und du hast mir erzählt, dass du in so viele Schulen gegangen bist. Wie funktioniert das? Kannst du das erzählen? Ja, ich bin dadurch sehr. Also zum Kontakt zu fremden Menschen gekommen, ja, die ich nicht kenne, weil wir waren jeder 2-3 Tage bei anderen Schulen. Wie viele verschiedene Schulen hast du? Ja, über 100. Ich weiß nicht mehr genau, das waren zu viele. Wirklich? Sehr gut. Und so wie ist das immer, die neue Freundin zu haben? Das geht gut? Ja, also wenn das so wie eine Saison ist wie hier, 5-6 Monate, dann ist das schön, aber jeden zweiten, dritten Tag, das ist nicht schön. Und wie ist das, wenn du zum Beispiel einen Freund triffst irgendwo und dann musst du so schnell weggehen? Das ist oft traurig, wenn wir dann wieder auseinandergehen müssen. Ja, das ist passiert, oder? Einmal. Einmal. Und du hast ihn nicht mehr gesehen, oder? Doch,
aber das ist halt nicht dasselbe, als wie wenn man zusammenarbeitet. Cirkus Maximum, Dick Weiser Family. Jag var kvar Miss Christiane och hennes zebra. Alberto Caroli. Det var honom ni just såg hoppa runt i zebramunderingen tillsammans med sin bror. Här tränar han in ett nytt cirkusnummer. Alberto, this looks very dangerous. It is. Alberto, you're the clown in the circus. Why are you doing this? Because I want to do the opposite that I do actually in the clowning. Yeah? Yeah. You want to scare people to death? That's it. Yes. I see. So you're working with an act, and when will this be finished? When can you start performing with it? I guess next summer. Yeah? Yeah. It'll be the right time to start with it. You want to work in a circus with it, or where are you taking it? Yes, actually I want to start in a circus because this is a real, how you say it, typical circus act, about 300 years old. And it's called? So this is strong man juggling. Don't you ever get a headache when you get these big balls in your head? When I first started, yes. But now? I got it in my head. Now it's okay, I've got a strong head. Yeah? Yeah. Thank you.
This is Miss Christiane and her zebra. Måste man alltså flytta hela denna cirkus varje dag? Nej, det måste man inte, men vi har valt att flytta varje dag eftersom vi åker till småplatser, till bostadsområden. Vi åker hem till folk och då finns det knappast underlag att stanna mycket mer än en dag. Men det förekommer att vi ligger 2, 3 och upp till 5 dagar på större platser. Alltså det är en otrolig organisation. Kan du berätta lite om hur det funkar på morgnarna och så? Det är en unik organisation och en major skulle få tårar i ögonen. Här är det disciplin men samtidigt en frihet i disciplinen. Vi stiger upp 7 varje morgon, åker fram till nästa plats. Och när vi åker fram till de olika platserna för att hitta vägen så lägger vi ut granris. Det sitter en man i min bil och kastar ut små granrisar när vi svänger till höger. Svänger vi till vänster så ser vi lite granris till vänster. Sen när vi kommer fram till cirkusplatsen så rekar vi den och ser hur vi ska sätta fasad och kassa och tältet. Sen mäter man upp med en lina och små sågspånsklickar. Och sen sätts tältarbetet igång. Och det hela är färdigt ungefär runt 12-1-tiden och då står hela cirkusen. Och varje man vet sin uppgift. Vi har elektriker, tältmästare, platsmästare. Och det är en kedjereaktion och folk vet att när de är färdiga så är de lediga och har fritid. Så att det är tempo från början till slut. Det här med att tältet aldrig rör vid marken, kan du berätta om det? Ja, det är en helt ny modell för oss här i Norden och det är en modell som kommer från Italien. Eftersom vi har endagarsplatser, mycket grusplaner, sportplatser, så blir tältet väldigt slitet. Det ligger på marken, det gamla systemet, man går på tältduken, sanden skaver och det blir lätt små hål, det blir väldigt smutsigt när det är fuktigt. Det här systemet är att masterna går upp hydrauliskt och tältet åker upp högst upp i toppen. Sen rullar man ut det och sätter upp badunstängerna, det är alltså sidostängerna, och sträcker upp det. Det rör aldrig marken och det innebär att man sparar tältet. Det är alltid rent och det är alltid snyggt. Och vi är den första i Norden som har det här systemet. Speciell gemenskap. Man delar varandras glädjeämnen och bekymmer. Här hjälper vi en arbetare som just fått ett traktorhjul över foten. Men som tur var så gick det bra för honom. Här ser ni Günther och Peter Kweiser som tränar akrobatik med clownpappan Domenico och den italienska lindansen Alessandro som gärna delar med sig av sina fantastiska kunskaper. Det är mycket svårare att gå på en slapp lina än på en sträckt. För er, Alessandro och Christina Gillett! We'll be right back.
och välkomna tillbaka nästa vecka till Cirkus Minimum Maximum när ni ska få träffa vår fantastiska trollkarl Charimam som kan trolla bort allt och inget hur som helst, när som helst och var som helst. Så här. Från vår cirkusföreställning, men ni kommer också få kika lite här bakom kulisserna tillsammans med mig. Och här bredvid står nu Josh och Cornelia, våra pudeldressörer, redo att hoppa in i manegen när som helst. Kom! Tycker hundarna att det är kul att uppträda i manegen? Ja, die Hunde arbeiten sehr gerne und sie freuen sich immer schon auf ihren Auftritt. Und wenn sie ihre Musik hören, dass sie gleich drankommen, dann sind sie schon ganz nervös. So, ich muss jetzt los. 7 stycken pudelhundar. Presenterat, dresserat av Porsnas Pudelshow. Und ab, fein ab, komm ab. Brav, fein und Platz, fein. Ja. Joshi, är han verkligen så nervös? Han inte vågar åka fram längs, eller? Nej, das ist extra eine Dressurtrick, damit das Publikum was zu lachen hat. Denn normalerweise rutschen alle Tiere vorwärts, denn sie wollen ja sehen, wohin sie rutschen. Mm. Und das ist extra gemacht fürs Publikum, damit da ein bisschen Lustigkeit aufkommt. Ja, ja. Du, hur länge måste man träna en hund för att den ska kunna komma in och uppträda i manegen? Ja, man braucht gut ein Jahr, bis es soweit ist, dass man mit den Hunden in die Manege gehen kann. Denn sie müssen sich erst an das Orchester gewöhnen, an die laute Musik, an das Licht müssen sie sich gewöhnen. Diese ganze Atmosphäre in einem Zirkus ist doch etwas anderes, als wenn man das zu Hause jetzt auf einer Trainingsplatte oder an einer Schule trainiert. Hur vet man då att de alltid gör vad de har lärt sig? Är det aldrig några överraskningar? Försvinner aldrig någon hund eller gör tvärt emot vad han ska eller? Das ist so oft trainiert und probiert worden, dass der Ablauf präzis jeden Abend der gleiche ist. Jeder Hund wartet schon, dass der vorhergehende Trick beendet ist, damit er seinen Trick ausführen kann. Und sie kennen den Ablauf ganz genau, manchmal besser wie ich. Ja? Ja, ja. Das ist wirklich so. Und es gibt auch eine Rangordnung, also der große schwarze Hund, das ist der stärkste und er gibt das Kommando an und alle anderen ordnen sich dann unter. Ja.
Hur är det nu när man har 700? Kan man åka på semester? Nej, das geht nicht. Man muss sich immer um die Tiere kümmern. Man kann niemand Fremdes 7 Hunde anvertrauen. Das ginge mit einem einzigen Hund. Da kann man so etwas machen. Aber 7 Hunde in eine andere Wohnung oder ein anderes Haus für 14 Tage geben, das geht nicht. Man muss immer bei den Tieren sein. Ja, man muss diese Arbeit und die Tiere vor allen Dingen sehr lieben, um dass man so viel Zeit aufbringt und sein Leben dementsprechend einrichtet. Das ist wichtig. Här sitter ni timme ut och timme in med era papper och skrivmaskinen och telefonen. Varför krävs det så mycket administration? Ja, du vet, det här med cirkus, det är som att starta ett nytt företag varje dag. Vad menar du med det? Ja, jag menar helt enkelt att om du har din butik på Drottninggatan i någon stad, då går du igenom den här proceduren en enda gång. Vi på cirkus, vi måste administrera varje plats. Med hela proceduren en gång till, varje dag, eller rättare sagt varje plats vi besöker. Och det är polistillstånd, det är ansökan om platser, det är vatten, det är elektricitet, det är massa detaljer som måste fungera när den här stora cirkusen kommer på besök. Mm. Vad är det allra svåraste med att driva ett cirkusföretag, Bengt? Det svåraste är att man vet aldrig vad som kommer hända. När man stiger upp på morgonen så kanske man inte räknar med att traktorn skulle köra sönder. Att man inte får upp tältet i tid. Man visste kanske inte på eftermiddagen att lindansan får ryggskott och kan inte jobba på kvällen. Allt kan ske och man får absolut inte känna någon panikkänsla utan allt måste gå. Mm. Ja, det här arbetet måste ju kräva mycket energi, men Tord, för dig är det ju bara hälften av vad du gör här på cirkusen. Du är ju faktiskt vår trollkarl också. Hur orkar du med allt det här? Ja, det är det här som är belöningen, ser du. Att få träffa publiken in i manegen. Du är alltså trollkarl, Tord. Jag tycker ändå att det låter lite skumt. Är du möjligtvis lite skum? Nej, jag är inte skum. Jag är artist och trollkarl. Och jag sysslar med att roa folk med hjälp av magiska attribut. Den här till exempel, som är en stor amerikansk illusion. Och det är här du skär sönder din fru varje kväll. Ja, just det. Det är här jag delar min fru. Och det brukar gå bra. Det brukar gå jättebra. Hon lever. Hon lever och mår fint. Ja, ja, det är bra. Thank you.
i cirkuskassan från klockan 17 och fram till cirkusens början klockan 19. Då ska ni veta att logerna redan är utsålda, så vill ni ha biljetter då gäller det att vara ute i god tid. Send in the clothes just when I step out, opening doors. Finally knowing the one that I wanted was yours, making my entrance again with my usual. Sure of my lines, no one is there. Don't you love a farce? My fault, I fear. I thought that you'd want what I want. I'm sorry, my dear. And where are the clowns? Isn't it rich? Isn't it queer? I'm losing my timing this late in my career. And where are the clowns? They're all too. Och speciellt ni lite mindre damer och herrar, lyssna noga. Jag har nämligen fått den stora äran att presentera kvällens clownfamilj. Mina damer och herrar, möt Lekaroli! Mi damo hera, alla bon. Hey, Enrico. How do you say Domenico? Yo, han coma. Come in, Domenico. Hello, Domenico. Onu, ska jag visa jonglering? Jonglering, attenzione. Nul vente lita. Alberto, what do you think about when you sit like this and look at yourself in the mirror night after night? Nothing special. I just want to be careful not to miss anything, because if I do, I won't be able to do it again. It would take me much too long time to put all the white away. It would take me about 10, 15 minutes again, and then again to put 5 minutes the makeup on, or 15. So I wouldn't make it for the show. I would maybe make it for the second show. Enrico, how many times you did this makeup now? Well, exactly in numbers, I couldn't tell you how many times in a year, but I can only tell you that I'm putting this makeup on nearly every day in a year for almost 5 years now. And when we started in Italy, there was about 2 shows to 1 show a day, and then in the States there was almost all the time 3 shows every day. Oh yeah, yeah, that must make 2,000. Yeah, and then here now is okay, now it's 1 time at a day. Yeah. It's cool, but I couldn't say a number, but I think over 1,000 times. Does it bore you sometimes? No, it's not boring.
you get to like it and you get to use it, so it gets easy after. It gets easy, you know, it's a routine, and sometimes you do it with a bit more love, sometimes you do it quicker. It depends how much time you have, you know, but you have to realize the better you do it, the better you're under it. Yeah. So what's the fastest you ever did it? Oh, I could do it in 4 or 5 minutes, but I don't tell you how it looks after. Okay. New England. It. Nej, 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 nej. Enrico, jag sa till dig, ett göra den sakta. Sakta. Nej, kom hit. Upp och pasta med. Hej! Kik, Enrico. Det var här. Det var här? Ja. Det var här. Ja. Du som nu är kapellmästare och arrangör, du tycker typiskt att din grej är viktigast här i föreställningen, eller hur? Ja, det vill säga musiken. Det är viktigt. Musiken är viktig. Men allting är viktigt som ska vara på topp. Och musiken har väl till uppgift att gjuta den livet på ovan på hela föreställningen. Levande musik är viktig. Vet du. Mm. Och det är det som då är min uppgift att se till att den blir bra. Mm. Kom här. Men du, när du nu står där med din lilla pinne och dirigerar och så, vad är det viktigaste? Vad måste du tänka på? Jag måste ju kunna föreställningen in i minsta detalj. För att jag måste ju ligga ett eller kanske två, tre steg före hela tiden i föreställningen för att kunna ge insatser vid rätt tillfälle till musikerna. Och vad krävs då av en duktig cirkusmusiker? Ja, en duktig cirkusmusiker ska ju naturligtvis först... Så främst att vara duktig på sitt instrument, det vet man ju. Men sen ska de också ha en förmåga att fördela uppmärksamheten dels på vad som händer i manegen, samtidigt som de ska hålla reda på vad de ska spela själva. Och sen hålla reda på dirigenten kanske. Och sen ska de vara allround, som man säger, vara lyhörda för att spela en massa olika sorters musik. Därför att i den här föreställningen till exempel så först kommer det faktiskt 21 olika musikstilar så i som... samma föreställning. Ja, latinamerikansk samba, ungersk chardas, rysk folkmusik, disco, musikalmusik, disco, ja, och så vidare. Va? Mm. Så att det är ett stort spännvidd på de musikstilarna. Mm. Och sen så kanske har trummisen också en dubbel uppgift här, för att han ska ju liksom inte bara hålla tempot i musiken, utan samtidigt ska han då många gånger utanför det här tempot också slå och markera saker som händer nere i manegen. Om en clown tappar en hatt till exempel eller någonting sånt där. Mm. There's just a small part. When we finish about the turning around, as soon as we're finishing the turn around, when we come back with our faces back to the front, then the music should start right away. So as soon as we're on the front, the music starts again, and then we start jumping. Ready? Med
undrar man ju då, är det musikerna som följer djuren eller är det djuren som dansar efter musiken? Hur funkar det? Ja, det är naturligtvis musiken som följer djuren, därför att de jobbar ju på kommando från dressören. Men det hindrar inte ändå att jag tror att djuren är så musikaliska så att de känner sig väldigt hemma när de hör sin egen musik. Om ni vill se mer av Cirkus Maximum, då är ni hjärtligt välkomna tillbaka nästa vecka när ni ska få träffa de fantastiska cykeljonglörerna Yoshi och Cornelia Porsna. Välkomna! Cykeljonglören Yoshi och Cornelia. Från Östberlin kommer Yoshi, Cornelia och lilla Mirko Porsna. Och de har turnerat med cirkus runt hela världen. Men var än cirkustältet står uppslaget, om det så är i Kairo eller Svedala, så är det samma sak som gäller. Den dagliga träningen.
Yoshi, vad är det som gör att man jobbar på det här sättet? Vad är det som får en att klättra upp på en cykel? Tja, min pappa och min mamma är också artist. Jag kommer från en artistenfamilj. Och jag har var 5 år gammal så har jag startat med den jobb. Och jag har så en liten cykel. Och jag har prövat först med 5 år. Hopp, ska jag hjälpa dig? Ja, en liten paus. Och så pratar du svenska. Vad har du lärt dig det då? Ja, jag var mycket mal i Sverige. Jag var 5 säsonger. Mm. Och det första säsongen var 1966. Vad krävs det då för talang för att göra någonting sånt här i Årsi? Balans, gefühl också. Det är viktigt för det jobb. Och kondition måste man ha. Och mycket, mycket intresse för din jobb också. Mm. Und konzentriert und aller Tage Training, so kann man den Job gut führen. Är du nervös då? Är du nervös för det? Ja, så lite nervös är det man för alla föreställningar. Det är det normalt. Denn der Mensch är det inte maskin und die fysiska verfassning är det inte på alla dagar samma. Die växlar också lite und där är man nervös för det, föreställningen också. Ja, det. Jag tänker om man är trött eller ledsen eller har jobbat mycket. Det måste vara jättesvårt att gå in och koncentrera sig då. Ja. Jag röker inte. Det är också en liten viktig för din jobb. Och dricker inte alkohol. Går inte ut och dansar? Ja, dock, det går också. Det kan man, ja. Det spelar ingen så stor roll. Aber man måste också tänka på sin jobb, dass man inte så lång. Man muss sova också. Mm. Det är viktigt. Die Kondition är det mycket viktigt bei dem Job. Ja. Har du mer frågor? Nej, nu tycker jag du ska cykla lite mer. Ja. Svettas lite till. Ja, tack. Och så en liten hund. Ja, det går så. Herr Cornelia, wie hast du Jonglering gelernt? Ich habe das von Yoshi gelernt. Ja? Ja. Und wie lange hat das gedauert? Das hat ungefähr 1 Jahr gedauert, bis das so perfekt aussieht. Und dann hast du jeden Tag gearbeitet für 1 Jahr? Ja, man muss dann sehr viel probieren. Ja. Mhm. Und was mit dir, Mirko? Möchtest du auch Zirkusartist werden, wenn du groß bist? Ja. Ja? Warum? Weil die Arbeit mir Spaß macht. Ja? Das ist gut. Hopp! Du Lotta, vad är det? Är du stressad? Lite, jag ska in och sjunga. Går det på rutin varje kväll eller om man är nervös? Lite nervös är man ju faktiskt, för man vet aldrig vad som kan hända. Några gånger har jag fått sågspån i halsen till exempel och icke kunnat sjunga som jag borde. Det är alltså skillnad att sjunga på cirkus i förhållande till i tv och på estraderna?
Ja, det är fint det här med att man har publiken runt omkring sig hela vägen. Det tycker jag faktiskt hemskt mycket om. Nu måste jag gå. Mm, okej. Okay. Och prata strunt med en gammal dront. Varje människa måste finna detta intressant. Och diskutera konst och drama med någon vettig lama. Det är ett stort steg framåt, intressant. Jag kunde tala antilop och tullsnok och diskutera med en elefant. Jag påstår att mitt uttal, det var renare. Och jag menar att det var sant. Att övertyga en tjock huding, det vore en bedrift. Värdig H.C. Andersen och grym. Tänk konversera med djuren och promenera med djuren och kväka grymta vräka med djuren. Och de kunde kväka och grymta vräka de talande mig. Och nu, mina damer och herrar, nu ska ni få träffa en man som verkligen kan den här konsten att just tala med djur. En man som har dresserat hundratals hästar för den polska stadscirkusen. Mina damer och herrar, möt vår mästerdressör, Monsieur Bonjetski! Som kommer här. Ja, mina damer och herrar, Mr. Bonjevski, en riktig hästkarl. Och nu kommer att träffa våra vackra arabhingstar Hassan, Abdul, Kismit och Ferro. Bonjetski började turnera med cirkus sommaren 1950. Då köpte en cirkus hans kapplöpningshäst och han följde med på köpet som skötare och dressör. Här är cirkusens lilla kelgris som är med och repeterar ett djurnummer som blir färdigt först i nästa säsong. En annorlunda blandning med både get, lamadjur, åsna, ponny och så gris. Und dieser Sieger. Ja. Und dieser sehr gute Charakter. Ja. Oh ja. Artist, die ist noch nicht jetzt. Alle ja. Aaron, Aaron, Aaron Platz, Aaron Platz. Ja, ist brav, ja, ist gut. Diese Junge jetzt lernen vielleicht 2 Monate und diese bestimmt sehr gut laufen, Manege. Ja. Aber ja, kann man alle Tieren dressieren? So? Ja, ja. Auch ein Schwein? Nein, diese auch, ja, ja. Stimmt. Aber ist das nicht schwer? Na, diese, komm schon. Diese Freunde zusammenfährt. Ja? Schlafen eine Boxe, diese spezielle Boxe. Vanya, Ivan! Aron, Aron Platz! Aron Platz! Ja, ist brav! Ja, ist brav! Diese immer jetzt zu kurzer Zeit, was ja. Dich interessiert ist. Ja? Und jetzt komm schon. Hey, Ivan, Vanya! Ja, ist gut. Ja, ist brav. Bravo, Aronik. Ja, ist brav. Niemann. Bridge. Bravo. Ja, ist gut. Und diese Pony immer gut jetzt lernen, ja. Was diese kurze Zeit. Und diese ja. Kommt schon. Diese ja. 2-3 Monate bestimmt. Und diese kommt schon Manege Publikum gesehen. Okay. So nächstes Jahr haben ja, wir ja, einen bestimmt. Exotischen... 100%. Ja, ist bravo. Ja, ist gut. Brav. Ja. Ja, ist brav, bravo. Ja, ist brav, bravo, Lili Manik, brav. Bravo, Lili, brav. Ja, ist brav. Ja, ist brav. Ja, ist bravo. Vanya, Vanya, bravo, Vanya, bravo. Nicht so kann? Nein?
Bravo, Vanya. Ja es gut, bravo. Tom, komm zu, komm mit. No, komm schon. Ja es bravo, ja es bravo. Komm her. Nichts brauchen. Mr. Bonjewski försöker göra en steiger och piruett med vår unghings Abdul. Ja, varsågoda, Mr. Bonjewski! Vår mästerdressör, Mr. Bonjewski! Bengt, egentligen är du ju inte bara cirkusdirektör, eller hur? Det stämmer, jag håller faktiskt på med ridsport och hästsport. Säljer sadlar och allting för hästar. Men du, vad är det då som får en att starta ett sånt här jättestort cirkusföretag av allt här på jorden? Från början var det ju inte meningen att det skulle bli ett stort cirkusföretag. Det var meningen att det skulle vara en kul grej, en hobby, precis som folk spelar golf eller rider eller vad som helst. Det bara växte. Du, den här lilla cirkusen som du har berättat om, som du hade när du var barn. Du menar Cirkus Sol? Ja. I militärtältet? Ja. Det var så här att jag gick på cirkus för första gången med mina föräldrar. Och upplevde en enorm känsla på cirkus. Och sen när jag kom hem så ville jag leka cirkus för mina kamrater. Och jag fick ett militärtält som min pappa köpte på en skrothandel för 40 kronor. Och det här tältet gjorde jag cirkus och det var Cirkus Sol. Vi åkte runt i bostadsområden och slog upp det här tältet. Och jag vet att jag sjöng den här sången, det är så härligt att gå i solen. Och så hade jag min ponny och så var det några tjejer som var lättklädda i baddräkter. Det kommer jag ihåg. Och så julade jag också in i cirkustältet, eller det här militärtältet. Ja, kostar det något att komma in? Ja, det kostar 50 öre. Ja, men du, blir man rik på att ha cirkus då, på riktigt? Jag tror att man kanske kan driva ett företag att bli ekonomiskt och lönsamt på, ja, vilken typ av företag som helst. Men cirkus är väldigt svårt, det är väldigt jobbigt, väldigt krävande. Det har tagit mig alltså 7 år med mycket svett och mycket tålamod att få det här företaget att gå ekonomiskt ihop. Och det är väl kanske första året i år efter 7 år som jag själv kan ta ut en lön. Och som företaget börjar få en stabilitet. Du, ligger då den här oron hela tiden i bakhuvudet och kommer det folk, kommer det inte folk? Det är klart att det finns en oro att ska det komma någon publik eller ska det inte komma. Den finns där. Den var nog betydligt större för. Nu har vi blivit så pass etablerade så det är nästan blivit en självklarhet att det alltid kommer folk. Vad härligt. Jag tror oron är inte så stor längre som den var. Men du, vad är då det allra bästa med cirkus? Vad är det största glädjeämnet? För mig så är det alltså det stora cirkustältet, sågspånen. Orkestern spelar upp. Jag känner att jag är upplagd. Det sitter en förväntansfull publik. Och jag får gå in och bjussa på mig själv och presentera ett bra, fint program. Och när publiken tar emot artisterna, då känner jag en enhetskänsla mellan artister och mig och publiken. Och man känner liksom en varm, man kan nästan påstå att en varm gemenskap i tältet. Och man upplever en närhet. Och man känner liksom att man har publiken med sig vid ett. Det är nog den finaste känslan för mig i cirkusen. Thank you.
Alessandro, do you also have circus tradition in your family? Circus tradition, not, but my parents are artists. But how did you come up with this idea that you wanted to work in the circus? Well, my father brought me the first time to the circus when I was 3 years old. Yeah. And I remember that like yesterday. Yeah. This was in Italy, where we lived this time, and he brought me to the circus Rinaldo Orfei. And from this day on, I decided this is where I will go and live and work. That's amazing. And so when did you get your first engagement? Engagement? Well, I can tell you when I got the first offer. Yeah. When we moved to Germany from Italy, we lived in a house, not in the city. This was outside, you know, how you say, in the country. Mm-hmm. And we had a big garden. And there, a friend of mine and me, we played on the high wire. We had a high wire, it was far between 7 meters. We played there because we were crazy for the circus, for the wire and everything. And suddenly passed on the street, passed the Oscani troupe. And what they was that? Stopped. This is a famous high wire troupe. They mm-hmm. travel in whole Europe outside and walking between high buildings outside and so. Yeah. So they stopped their caravans and they came out and walked by and said, "Hello, what are you doing there?" I said, "We're just playing." "Why you don't stop and just break down your thing and bring it and come with us, okay? You can have a job with us." I say, "Well, this is, maybe it's a little too fast to decide for me because I have to go to school and so on. I cannot say I'm coming." Mm-hmm. "Okay, just you come and see our show. We are there and there." And I went there the next day and watched the show. But it was for me it seemed a little too easy, you know? Just go with a motorbike on the church and between high buildings. This is, just? You know. Yes, just. I mean, it was because I loved to practice, to make difficult things, to develop, you know, to go on further, not only stop and make money and buy big trucks and caravans. This is not really what I have in my mind. No. So you're training every day now, of course, too? Yes. Well, during the season, maybe you have not always time or power because you travel a lot. You are tired. You have other things to do. Maybe a wheel is broken, you know, yeah. Things like that. But usually I have to train every day. I mean, it's about 1 hour, yes? Mm. And I have new tricks to develop, to go on further, because I don't want to just make few things, little number, and earn money, and that's all. This is not enough, you know? I learned that from my teacher. Every time you must be hungry, you know, in the future. Give more and more and more. This means not every year change the act, the number, but just go on and develop the profession, the métier. Mm. Yes. Bye.
nästa vecka ska vi få träffa vår elefantdressör Alfons och lära oss hur man dresserar elefanter och hur man rider på dem om man lyckas komma upp. Det ska nog gå bra. Välkommen tillbaka till Cirkus Minimum Maximum. Nu har jag alltså efter en veckas ihärdig träning lyckats komma upp på elefantryggen. Och idag så ska ni få ta del av Sahib, Rosa och Bambis, våra tre elefanters vardag här på cirkusen. Och dessutom vågar jag påstå att det är ett av Skandinaviens finaste och förnämsta elefantnummer. Här handlar det om Helga och Alfons Kweiser. Familjen Kweiser reser alltså runt med tre stora elefanter och två hästar i sitt lastbilsläp. Djuren kräver mycket tid och arbete och varje morgon efter frukost byggs stallet upp på nytt. Här är det 18-åriga Marion och pappa Alfons som är igång. Och varje elefant har sin speciella plats i tältet. Marion, vad betyder det tieren för dig? Vad tieren för mig betyder? Ja. Ist es nur Arbeit oder ist es auch die Freunde? Nicht. Ich arbeite gerne mit den Tieren zusammen. Deswegen kann ich nicht sagen, dass das nur für mich Tiere sind. So wie eine große Familie. So. Wenn ich mit einem Tier spiele, dann kann ich mehr Freude haben, als wenn ich mit einem Menschen spiele. Das ist für mich so wie vielleicht meine Geschwister. Sie würden mich nie schlagen oder so, weil ich bin für sie der beste Freund. Und hast du niemals Angst für die Tiere, für die großen Elefanten? Angst darf man nicht haben. Wenn man die zeigt, dann ist aus. Ja. Thank you.
Am Platz, komm hier, Phil. Rüssel hoch, Lift, Festlift. Rosa am Platz, zurück am Platz, Rosa. Rosa zurück am Platz, ganz brav. So ist brav. Alfons, ist das nicht schwer, die Elefanten zu dressieren? Ja, es ist fast genau wie bei jeder anderen Tierdressur. Der Anfang ist sehr schwierig. Ja. Aber wenn man das Vertrauen zum Tier gewonnen hat, so geht alles viel, viel leichter. Mhm. Und jeder Trick, mit jedem Trick wird es leichter. Aber wie gesagt, der Anfang ist schwer und es dauert vielleicht ein Jahr, bis dass man vollkommen Vertrauen zum Tier hat. Das Tier weiß, was verlangt wird. Ja? Und dann macht es, man merkt selbst, es macht dem Trainer genauso wie dem Tier dann auch Spaß. Ja. Man muss fühlen mit dem Tier. So geht es ganz gut. Ja. Und wie ist das mit drei so große Elefanten zu reißen? Ja. Wie hier ein Turnier zu machen? Ja. Das ist vielleicht auch ein Problem. Aber auch, wie gesagt, hier ist das Gleiche. Man muss mit dem Tier mitfühlen, wenn das Tier sich wohlfühlt in dem Heim, wo es ist, so ist alles gegeben für das Tier. Abgesehen vom Futter sowieso, ja, aber man kontaktet bei der Probe das Tier so nah, dass man merkt, ob ein Tier sich wohlfühlt oder nicht, ja. Und wenn man einmal weiß, wenn das Tier einmal weiß, was von ihm verlangt wird, so ist es überhaupt kein Problem. Auch außergewöhnliche Sachen, wenn es etwas aufheben soll, wie zum Beispiel die Peitsche. Sahib, gib mir bitte die Peitsche fest. Dankeschön. Ne? Das Gleiche kann ich auch mit einer Karotte machen. Sahib, gib mir die Karotte. Nur ist es hier etwas schwieriger. Er wird sie nicht geben, er wird sie selbst essen. Ne, Sahib. Ich will vielleicht noch einen Trick versuchen, den ich noch nicht probiert habe. Mhm. So kann man schon die Schwierigkeit sehen. Okay. Ja? Mhm. Down, Sahib. Down, Sahib. Down, Sahib. Face down. Face down. Und leg dich, Sahib. Leg dich. Leg dich, Sahib. Vorwärts. Leg dich. Sahib, leg dich. Brav. Leg dich, Sahib. Wow. Lass uns stehen. Nicht die Bambi holen. Fest auf, Sahib. Und sitzen. Komm hier, Sahib. Fest sitzen. Komm hier, sitzen, Sahib. Fest sitzen, Sahib. Fest. Brav, Sahib. Das hast du fein gemacht. Fest auf. Fein gemacht, Sahib. Fest auf. Fest auf, Sahib. Brav, Sahib. Ganz fein. Ganz fein gemacht. Das hast du fein gemacht. Geh mal ran hier am Platz. Stopp mal. Komm ran hier. So ist brav. Fest down, vorwärts. Fest down. Fest down, Sahib. Down, Sahib. Fest down. Down, Sahib. Down, Sahib. Fest down. Komm mal hier zurück. Zurück, Sahib. Das ist frei. Komm mal hier ran. So ist brav. Down, Sahib. Down, Sahib. Fest down. Down, Sahib. Down, Sahib. Fest down. Brav, Sahib. Fest down. Leg dich, Sahib. Leg dich, Sahib. So, jetzt kann ich bei mir ran. Leg dich, Sahib. So ist brav, Sahib. Das ist fein. Schön liegen bleiben. Liegen bleiben. Ruhig, Sahib. Ganz ruhig, Sahib. Bambi vorwärts. Bambi fest sitzen, bleib stehen. Bambi fest sitzen, bleib stehen. So ist brav, das ist fein, ab. Fein gemacht, Sahib. Ganz brav. Ganz brav. Komm hier. Dies ist nicht perfekt, aber man kann sehen, es ist schwierig.
cirkusens trollkar Charimann som förbereder sin entré. Hans hustru och assistent Virve kommer alltid springande till manegen i sista sekund. Hon behövs så länge som möjligt i biljettkassan. Hur känns det att delas i tre bitar varje kväll, Virve? Ja, lite pirrigt är det nu varje kväll före föreställningen, men det är vast. Det blir mycket promenerande fram och tillbaka mellan cirkustält och husvagn under en föreställning. Och nu är det tid för lindansaren Alessandro att spänna upp sin tunna lina. Skratt är vad vi helst vill höra. Skratta rätt, skratta bra. Skratt som våra hjärtan röra. Ha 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 ha. Era kluckande, skrockande. Det vackraste vi vet förlänger också livet. Om inte just på er så på vår föreställning. Skratt kan klinga varmt och ljudligt eller hjärtligt och brett. Skratt kan låta gruvligt rått. Så var rädd om den, glad för den, ropa hurra för den, den gåva du fått. Glad på jiporna, alla sniporna. Skratta rätt, skratta gott, ha, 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 ha. Skratta lätt, skratta smått. Skratta gott en gång till, ha, ha, ha. Skratta hur som ni vill, ha. Nu ska vi återknyta bekantskapen med Alessandro, den italienska lindansaren som hela tiden tränar hårt för att utveckla sin konst på den slaka linan. And I have new tricks to develop to go on further because I don't want to just make few things, little number and earn money and that's all. This is not enough, you know. I learned that from my teacher. Every time you must be hungry, you know, in the future. Give more and more and more. This means not every year change the act, the number, but just go on and develop the profession, the métier. Ärade cirkusprofil. Alessandro ska nu försöka göra det omöjliga till möjligt. Han kommer att placera den här fristående stegen på linan.
balansera och klättra upp steg för steg till han slutligen når toppen. Varsågod, Alessandro! Jag vill vara här med sig vår lindansarkung Alessandro och Christina Gillette från Italien. I pausen följer det stora äventyret för många små och stora barn, nämligen en ridtur på Sahib i manegen. Och så kan man ju köpa ballonger och läsk och godis och allt sånt där som gör att det växer mossa på tänderna. Och sockervadd. Och så det som gör besöket fulländat, nämligen popcorn. Tack så mycket! Ja, det är många pusselbitar som ska falla på plats för att den glada cirkuspubliken ska komma och fylla upp tältet varenda kväll. Och det blir långa dagar för cirkusarbetarna som är på pass under hela föreställningen. Och publiken har knappt hunnit lämna tältet förrän ridningen börjar. Och fram emot midnatt är det mesta packat och klart. Och så klockan 7 nästa morgon, då börjar man om från början igen och 1000 saker ska falla på plats. Det är ett svettigt arbete i sommarsolen. Men på den här platsen ligger i alla fall havet nära. Och de som har lite mer fritid än de flesta, nämligen Sahib, Rosa och Bambi, tar sig gärna en uppfriskande eftermiddagspromenad och gnager på allt och inget som kommer i deras väg. Kom, Bambi! Och här i Båsta så får de en chans att leka lite extra och ta sig ett svalkande dopp i Laholmsbukten.
så är det dags igen för dagens stora kraftansträngning som ju också gäller för djuren. Och här i Cirkus Maximum stall finns det djur av många olika slag och även sådana som inte är med och uppträder. Vad betyder djuren för en cirkusföreställning, Bengt? Ja, finns inte djur i cirkus så är det alltså ingen cirkus, utan då är det ett varietéprogram. Djur, det bidrar till cirkusen. Och en cirkus utan djur, det är som en sommardag utan sol. Man behöver djuren på cirkus, elefanter, hästar och hundar och sjölejon. Det bidrar till en trevnad och mycket folk tycker om djur. Jag tror nog att vuxna är precis lika intresserade och roade utav djurnummer. Det märker vi på vår publikrespons. Våra sjölejon och elefanter har haft en otrolig respons bland publiken. Och framförallt bland den här vuxna publiken. Ja, mina damer och herrar, ni har sett Helga och Alfons Weiser presenterat, dresserat våra elefanter. Helga och Alfons Weiser. Missa inte nästa veckas program om Cirkus Minimum Maximum. När ni ska få träffa de fantastiska akrobaterna, du Veres. Hej så länge!
gå på cirkus som du gjorde för när du var ett barn. Hej. Ja, då är det dags igen. Klockan 6:30 varje morgon, 7 dagar i veckan. Detta är cirkusliv alltså. Jag går upp snart. Bara vila lite. Som regel åker cirkusen till en ny plats varje dag. Och även om allt går efter ett givet mönster, samma pussel läggs ju varje dag, är ändå den ena dagen inte den andra lik. Den här dagen fick en av cirkusarbetarna en fot under ett traktorhjul och får här första hjälpen på plats. Men som tur var gjorde han sig inte så illa utan kunde snart vara i farten igen. Hungrig hinner man inte bli på Cirkus Maximum. I matvagnen lagas bastant husmanskost av två polska damer. Och det serveras kalops och gulasch och makaroner och spaghetti och köttbullar i massor. Turnélivet innebär mycket arbete från bittida till sent. Och inte minst cirkusdirektören måste ta sig en liten tupplur ibland. För clownen Enrico och hästresören Bonietski, liksom för de andra artisterna, är förberedelserna många innan de är redo att möta publiken. Och här är det bröderna Caroli som värmer upp innan de förvandlar sig till zebra. Och trollkarsassistenten Virve ser inte särskilt orolig ut fast hon snart kommer att delas i tre delar. Yoshi och Cornelia är uppvärmning och koncentration. Koncentration, ja. Den måste till även om man gör samma sak kväll efter kväll. För det är en ny publik som kommer hela tiden. Och nu, mina damer och herrar, kommer Yoshi att placera en blomkruka på huvudet. Hjälp av sin fot kommer han att försöka kasta upp röda rosor i krukan. Varsågoda, Yoshi.
Yoshi och Cornelia! Yoshi och Cornelia! Yoshi och Cornelia har nu fullgjort sina båda nummer i föreställningen. Och på andra sidan artistingången står clownfamiljen Caroli och väntar. Det är bara några sekunder till deras entré. Domenico Caroli har levt hela sitt liv i en cirkusvagn. Och det är en sådan vi träffar honom efter föreställningen. Domenico, yes. How long have you been working in the circus? Myself, I worked already all my life. Yeah? I am born in circus and I come from old generation of circus people. And so I started very young. I was 8 years old when I started to work in the circus. And you haven't always been doing a clown act. What did you do before? Well, before we used to do a little acrobats, you know, when you start to do acrobats, then you... But our real act were bareback riding on the horses. We were bareback riding with horses, acrobats, you know, all the family, and that was our main act, what we used to do, you know. So why are you doing clowns instead, then? Well, we did clowns because, you see, we were during the war, we were in Germany. And when the war started in 1940, then they confiscated all the animals and horses, especially horses, for the army. So my father said, if they confiscate the horses, we cannot do the act anymore. So we started to do clowns. Mm-hmm. Not myself, because in this time I was a little bit younger, but my family started to do clowns. And then since then we kept on doing clowns and it was okay. So we started to do clowns and we kept on doing two acts. You know, we had to do clown and horses because they didn't take the horses away. And so we continue with two acts. And since this time we do clowns. Yeah. And now you're working with your two sons. What would you say if your sons wanted to work somewhere outside the circus to go out into? Oh, you know, it's very hard to say because they are born also in this business. They know only that, you know. And when you learn something in the circus and you are born inside, it's very hard to get out of that. But, you know, who knows? Nobody can tell what they have in their mind when they're older, you know. But I think till the time stays like this, they're going to keep on doing the circus. Okay. They like it. Yeah, I can see that. Thank you, Domenico. Okay, welcome. Thank you.
Mina damer och herrar, våra italienska clowner, familjen Caroli. För de prisbelönta luftakrobaterna Duo Veres är säkerheten särskilt viktig. Och när det är dags för rang 3 är koncentrationen total. Är man nervös inför en föreställning? Hur förbereder man sig? Alltså, vi har en normal liv, ja. Men klart att några minuter för att man kommer in i managen, man har den 100% koncentration och lite, man kan inte säga stress, men man är lite med hela nerven under total spänning. Vad händer om ni är ovänner någon dag då? Hur går det? Kan man vara det? Ja, alltså, att vi har privatliv tillsammans och vi arbetar tillsammans. Vi kan inte blanda de olika saker. Ja. Alltså det är privatliv till den punkt att vi ska vara upp i kupolen och jobba. Det går inte att man måste glömma allt som har varit under hela dagen eller någonting. Ja. Det är jobbet som är jobbet och vi är partner och vi måste vara och koncentrera på vad vi gör. Ja. Thank you.
förut var elitgymnast i rumänsk olympisk team och har varit i Mexiko. På olympiaden då? Mm. När var det? 68. Just det. Tyra och Kristina, hur känns det att ha sina föräldrar hängandes där långt uppe i tältkupolen? Bra. Bra? Ja. Du är inte orolig att de ska ramla ner? Nej, inte. Och du, ska du bli cirkusartist när du blir stor? Mm. Något speciellt? Vad vill du göra, samma som mamma? Nej, ekvilibrist. Ekvilibrist? Ja. Kan du berätta vad det är för oss som inte kan alla cirkustermer? Ja, det är när man står på händer och på en hand och så bland den andra också. Mm-hmm. Uppe i luften då, eller? Nej. Du ska vara nere på marken? Ja. Är du säkrare? Ja. Säkert finns det en framtid också för Kristina i cirkustältet. Och om cirkusen har en framtid, det får cirkusdirektören uttala sig om. Framtiden är vår. Det gäller bara att presentera kvalitativa program. Därför folk vill alltid roa sig, vill alltid uppleva entertainment och showbusiness. Om cirkus inte fungerar, om publiken inte kommer, så beror det helt och hållet på att det är för dåliga cirkusar. Och vi försöker på Cirkus Maximum att alltid hålla kvalitet till varje pris. Det verkar som allt fler affärsmän inser värdet i cirkus. Och en av de som gör det, det är Stig Falk i Trelleborg. Ja, det gör jag. Och det är speciellt av tre orsaker. Det första är att jag älskar cirkus själv. Det andra är att jag når alla åldrar bland mina kunder. Och inte minst det tredje, att jag får en långsiktig verkan. Och folk kommer ihåg en fantastisk kväll. Thank you.
När man snurrar så där som du gör, mådde du inte väldigt illa i början och blev snurrig? Hur klarade du det? Ja, alltså i början när jag lärde mig det var svårt. Ja. Det var mycket, mycket jobb och man måste träna. Men då har det blivit så som det är nu och jag kan göra när som helst och det är precis som jag sett nu. Det känns ingenting. Ja. Nej. Och nu, ärade cirkuspublik, ska Doveres göra sitt originaltrick. Varsågoda, Doveres! Och när vi nu ska tacka vår publik så gäller det förstås också våra tv-tittare. Merci beaucoup, tack ska ni ha.